Så välkomna allihopa i det här samtalet som ska handla om, kan man, är det här ett bra sätt att nå ut med sitt budskap, att slå sig samman, göra någonting gemensamt och bjuda in många på en gång? Erik, jag går till dig först då, eftersom du är liksom arrangör. Fast du var inte ensam arrangör, eller hur? Nej, vi har varit en liten arrangörsgrupp här på Stadsmuseet i Stockholm. Och vi har väl saknat, för det här är ju inte något nytt koncept som vi har hittat på, men vi har ju saknat den här skolmässan, som vi säger, skola plus museum, som har funnits sedan i början av 00-talet. Det var du, Charlotte, som upplyste mig om att den har en så pass lång historia, själva skola plus museummässan. Men sen kom pandemin och sen har den legat på is lite grann. Och då tyckte vi att det var på tiden att återuppliva och att vi gärna arrangerade också för att få lite rull på vår eget skolerbjudande. Sådär. Så att mässan handlar ju om att samla museer i Stockholm, i Stockholmsregionen. Och alla som kommer får ställa ut, man får ett bokbord och plats i museet att presentera sitt erbjudande gentemot skolan och även då om man vill anmäla programpunkter hade vi i år. Det var 18 programpunkter i år med olika 15-20 minuter långa föredrag eller prova på föreläsningar eller workshops med museerna. Som då under ett tak försökte vi samla Stockholms museerna och det var 45 utställare i år, olika museer och kulturarvsinstitutioner och så som deltog. Så att, och det kom, kan man ju säga, 360 lärare. Det var officiella besökssiffran. Det var lite drygt 500 anmälda. Så att, många har nåtts av att den här mässan har ägt rum och så där. Och ja. Det är ju bra. Det är ju en bra, liksom, vad ska jag säga, effekt då av en inbjudan, tänker man. 360 lärare. Vet du hur många olika skolor som var med? Har ni koll på det? Det har vi inte riktigt koll på, men vi vet att det är ju framförallt skolor inom Stockholms stad som är de närmaste liksom geografiskt. Men att det är även skolor från hela regionen som har några lärare anmält sig. Alltså från Botkyrka och Huddinge och norrut från Järfälla och Märsta och så. Som ändå så att, har en bit att resa med sina elever ifall de skulle komma på fysiska besök. Så är det ju och det förstår vi ju att det är ju den stora, tror jag, bland annat alla frågor som försvårar ett besök på museum, så är ju resor och sådär också en stor sak. Men här är som sagt ett tillfälle att lärare får träffa på ett enda ställe, träffa många museer samtidigt. Det tycker vi liksom är vinsten i det här. Att samla allt under ett tag, det spar tid. Många museer har ju vi också lärarkvällar och sådana saker som vi gärna liksom, arrangerar och så. Men här får vi liksom samla oss. Och tanken är väl att genom att göra det så vinner vi alla på det, för vi lyfter liksom museipedagogikens plats i skolundervisningen och sådär. Att man hävdar att museerna, vi liksom visar att vi finns och att vi vänder oss till skolan med museernas olika utställningar och program och så. Hur många var ni som var i själva arrangörsgruppen? Hur gick det här liksom till? Liksom, du sa att den här mässan har legat nere ett tag. Så vi kan låtsas att den inte fanns förut. Utan ja. Att den, ja, det hur var gick, väl lite hur som att gjorde börja. ni? Ja. Ja, det första var ju att övertyga på museet om att det här är någonting som vi borde få liksom, prioritera. För vi var ju några som skulle jobba med det. Vi var två pedagoger och en programproducent som jobbade som arrangörsgrupp, kan man säga. Och planerade det mesta då. Och sen på själva mässdagen så var det ju ett mycket större stall av personal som jobbade värdskap och fler pedagoger inblandade och värdade olika programpunkter. Och vi har ju ett eget café här som jobbade och slet för att mat skulle finnas till både besökare, lärare som var anmälda och till utställare och sådär.
Så det vi gick till var att först övertyga själva museet, göra en plan för hur allting skulle kunna genomföras, och sen bjöd vi in till ett uppstartsmöte i september med de andra museerna. För då ville vi liksom lite grann känna läget sådär. Vad säger folk om att den här mässan skulle återuppstå? Har den liksom spelat ut sin roll, eller finns det ett sug efter att presentera sig själv på en sån här mässa? Och det verkade som att det fanns, och det kom ju in mycket anmälda under tiden som man kunde anmäla sig då, i september in i oktober. Och i slutet av oktober så publicerade vi själva anmälningsformuläret för lärare då, som gällde att få spridning på. Det var ju en stor sak bara det, att försöka få lärare att hitta till det här formuläret, så att säga. Så det var Precis. utskick via vårt eget nyhetsbrev riktat till skola, och vi hade en annons i tidningen som går ut till Stockholms stads skolor och på intranätet inom Stockholms stad, som ju är en väldigt stor arbetsplats med lärare och sådär, så kunde vi använda oss av den, eftersom vi också är ett kommunalt museum. Och separata utskick, mejllistor och kontakter med olika skolor och kommuner och ingångar där man hade, för att få så många som möjligt att anmäla sig, helt enkelt. Så alla som var med fick liksom hjälpas åt att sprida i sina kanaler. Ja. Precis så. Men då var det ganska mycket resurser till slut som ni så att säga fick låna eller fick ut av det museum där mässan var, kan Ja, men så är det ju, kan man ju man säga. säga. Men det är ju då en mässa som organisationen kring är väl att den varje år återuppstår på ett nytt museum. Så har det varit tidigare, och senast den arrangerades innan då pandemin slog till 2020. Det var på Scenkonstmuseet. Så att det har ju funnits många arrangörer genom åren. Sådär. Och vi vet redan att nästa arrangör är då Arktis, så det är därför extra kul att Sara är här. Perfekt. Perfekt. Det blev liksom väldigt bra radioövergång där, Erik. För jag tänkte att jag kommer nog tillbaka till dig, men jag tänkte så här, Sara, du var ju en av utställarna. Hur fick du veta att det här var och vad tänkte du då? Ja, vi fick nog mejl av Erik som bjöd in. Och det var väldigt, väldigt kul. Vi höll själv på att prata om att den här mässan måste ju komma tillbaka. Det har varit stilla så länge. Jag har varit på mässan förut och ställt ut när jag jobbat på andra museer och så innan jag började på Arktis. Det var ju väldigt självklart att vi ville vara med. Och vi på Arktis, Statens centrum för arkitektur och design på Skeppsholmen. Vi har stängt just nu, så vi har inga skolor här just nu. Vi håller på att bygga om hela museet och kommer att skapa nya samlingsutställningar och nya upplevelser för besökarna och inte minst för skolan. Så det var också ett väldigt bra tillfälle för oss att kunna starta vår kommunikation i och med skolmässan. Så att vi hade liksom med den i processen, i vår arbetsprocess för hur vi ska kommunicera våra program som kommer snart. Kul. Och hur var det på Almgrens sidenväveri då? Hur kom ni med i det här? Ja, nej men vi har ju lite nu, lite liknande skulle jag säga, som Sara, att vi håller på och startar upp, eller vi har startat upp flera skolprogram och det är ingenting som har funnits hos oss tidigare, att man vänder sig mot skolan. Så att vi har alltid haft siktet inställt på den här mässan, för vi har ju känt till att den har funnits. Och vi samarbetar en del med Erik då på Stadsmuseet. Vi gör lärarkvällar tillsammans, till exempel har vi gjort. Vi erbjuder skolprogram tillsammans och då blev vi tillfrågade om vi skulle vara intresserade och vara med på sånt här. Och då hoppar vi nästan ur stolen för vi blev så glada. Ja, men så var det verkligen. Ja. Och då så var ni med på något förmöte och så där, tänker jag, som Erik berättade om. Och sen så skulle ni tänka ut så här, ni fick ett bord. Men om jag förstår det rätt, för jag var nämligen där tillsammans med Lisa och Nina, som också är med i det här mötet. Det fanns både liksom utställningsyta och så fanns det också möjlighet att anmäla
vad kan vi kalla det för? Kort seminarium, kan vi säga det? Eller kort Programpunkt presentation. kallar vi det, En programpunkt kunde man anmäla. Och det vet jag att ni gjorde på sidan väveriet. Så hur tänkte ni där liksom? Vi ska göra både och. Hur ska vi? Varför? Vad valde ni ut? Hur tänkte ni? Ja, nej, men vi tänkte att när det fanns en möjlighet att ha en programpunkt så vill vi ju gärna synas och höras så mycket som möjligt. Så det högg vi ju genast på. Och sen tänkte vi att vi testar att göra ett upplägg som... ja, men vi tänkte först att vi skulle kanske ha en workshop, men det kanske, kände vi att det blir kanske lite för kort om tid för det vi egentligen, för det vi ville göra. Så då bjöd vi på ett smakprov ur ett av våra program då, som vi erbjuder när jag kommer in som en rolig figur och visar Lotta här lite hur det går till när man väver. Och när man programmerar, för det är ett skolprogram som riktar sig till de lägre åldrarna, förskoleklass och årskurs 1. Och det handlar om programmering i och med att vi håller på med hålkort i våra vävmaskiner, vävstolar här på väveriet. Vi är ett väldigt litet museum, så vi vill ju liksom ta alla chanser att synas. Mm. Och berätta om vad vi gör och visa upp att vi, ja, våra elevaktiva program. Mm. Var det många som kom på den där programpunkten, ska jag säga nu, Erik? Programpunkten. Var det många som kom? Jag tror vi tappade bort Tove. Nej, jag trodde hello. Erik. Nej. Ja, förlåt. Jag trodde, ja. Ja, nej, men vi räknade väl. Det var väl 30 som rymdes. Mm. Och det var väl, jag tror det var två stolar jag såg. Men sen kom det folk någon gång mitt i också. Ja, så runt 30 var det. Jag skulle säga det, runt 30. Inte fler, för de fick inte komma in i rummet så många. Men runt 30. Mm. Mm. Så det kändes jättekul att det fanns intresse att komma och titta på oss. Mm. Mm. Och då fick ni göra liksom en fördjupning kring någonting som ni kunde presentera hela kvällen i det där mera utställningsbordet. Liksom. Ja, precis. Du Jonas, du och dina kollegor, hur kom det sig att ni hittade fram till det här? Ja, jag kan inte svara för en kollega för den frågan. Jag skulle inte på att ställa de frågorna tyvärr. Men visst tänkte att det var en nyhetsbrev. Själv fick jag det nog via kultursamordnaren nyhetsbrev, alltså tillskickat. Jag har en aktiv kultursamordnare här i Tyresö kommun som är väldigt på. Så jag fick den därifrån. Fick höra om det. Och jag har ändå jobbat länge som lärare och lite i Tyresö och lite på Värmdö också. Men faktum är att det var första gången som jag gick på den här mässan. Det är jättemärkligt, jag missade alla gånger förut. Så att förr var det till och med skall i mejltrafik eller någonting. Så det var på den vägen, helt enkelt. Ja, det var lyckokast. Glad att jag fick det i mejlet. Ja, du låter ju som du är väldigt positiv till själva arrangemanget. Väldigt bra. Ja. Du ska få berätta mer om det alldeles strax, för det tror jag alla är väldigt nyfikna på din röst där. Men jag tänker just det här, bestämde ni er att ni skulle gå gemensamt, eller upptäckte du när du kom dit liksom att oj, jag har kollegor här? Jag fick veta för samma dag när jag skulle dit att de skulle dit var för sig. Jag hade helt liksom missat att, så de kan inte ha fått det den vägen, misstänker jag så far, för jag som kulturombud på skolan får liksom, ja, får besked, mejl från tusenmånaden. Så att jag måste på efterhand gå och kolla och fråga dem hur det gick till. Att de fick veta det. Det kan ju vara att vi har någon kollega, att de hade någon kollega på en skola kanske och sådär, men inte. Så att, nej, det var samma dag som jag fick veta att de skulle dit också. Så att, ja. Vi hade ingen bra samordning där den här gången, men nästa gång så får vi det. Nästa gång, nu vet ni att det händer. Ja. Nu kan ni samordna er innan. Precis. Vad du... Ja, hur liksom redan antytt att du är ganska positiv. Ja. Men kan vi få höra liksom lite dina tankar kring det här arrangemanget och den här kvällen? Jag tycker också bra att man träffas på det sättet. För det första är ett mingel en bra så här social, som någon social plattform för att, säga, för att möta gamla kollegor och nya kollegor och, så där, och prata och känna tillhörighet och samhörighet och så här, som lärare. Och, så där. Och i mötet då med kultur. Museifolk som också är där, många. Så det är en häftig mötesplats mellan både lärarfolk och museifolk, kulturfolk. Det var en del av det hela. Sen så var det väldigt... Alltså, man då kunde gå runt och plocka åt liksom av olika, en massa olika museers utbud och prata med folk. Som en av mina kollegor kommenterade var väldigt kunnig personal, tyckte hon var väldigt bra. De man mötte upp kunde verkligen svara på de frågor man hade.
Så det tycker jag också är väldigt värdefullt. Och sen det som de här då om man kallar för föreläsningar, man kort liksom, man kallar dem för föreläsningar typ. Det var också ett extra liksom, behållning av att gå och lyssna på flera stycken. Jag skrev som kommentar att man kan ta flera nästa gång. Men så var det tydligen att jag hade 18 stycken. Det kanske räcker för det. Jag visste inte att det var så många. Så ingen prepp att skapa flera. 18 låter som väldigt bra, tycker jag. Mängd sådana föreläsningar. Mm. Så att, ja, jag såg inga. Jag kan inte säga direkt se några negativa saker. Nej. Det är vissa lokaler som sådan. Det är inte Stadsmuseets fel. Det är ett fint hus. Men ganska mycket folk från korridorer så blir det ganska så här, packat. Det kan man tänka rent logistiskt då. Den som har varit på Stockholms stadsmuseum vet att det är inhyst i en byggnad med många korridorer och rum som leder till rum. Det var spännande samtidigt. Det var helt enkelt. Det var ju en stor logistisk fråga för oss hur vi skulle hysa den här mässan. För vi har ingen stor mässhall direkt. Nej, utan vi valde ju det som vi tyckte blev roligt och uppskattat till slut, att placera utställarbord ute i utställningen. Så att nu såg jag till exempel Helena från Moderna Museet här, och de fick rum i en fotoateljé som vi har, Moderna Museet, och så passade alltså Kungliga Slottet, de önskade att få stå i teatern tillsammans med Drottningholms slottsteater, ett utställningsrum som berättar om teater på 1800-talet och sådär i vår basutställning. Så att vi tyckte att det blev ganska kul som upplevelse. Man stannade kanske ofta längre vid bordet när man kom in i ett rum och det var inte överbelamrat med bord i varje rum. Det är sant. Här i Moderna Museet minns att jag stannade upp när roliga fotolekarna. Ja, det var sant. Det var en bra grej. Mm. Det är klart. Det ja, så. Återkommande var det så. Ja. Jag hade också en kollega som tyckte om några små tillägg sådär. Liksom, kanske några negativa saker, mindre saker som typ saknas glutenfri kost. Tanke om man ska ha alkoholfritt alkohol. Sådär. Vuxna som träffar på en kväll sådär. Det var inget direkt önskemål, men tankar, det kanske kan vara trevligt också sådär. Med de mindre saker. Det var lite bra. Vad ska jag göra här? Ja, det är att tänka på som arrangör för en sån här, när man har så mycket folk också. Mm. Precis. Ja, men det är samma mötet att kunna gå omkring och upptäcka museer som man inte alls knappt känner till. Som sidomäveriet. Det var fantastiskt. Tyvärr så kom jag klantade mig. Jag kom in där med macka i handen. Jag var på fel ställe. Man fick inte ha macka överallt. Så jag fick tvungen att gå just när jag hittade sidomäveriet. Sen glömde jag bort det. Sorry för det. Så att det var också kul att upptäcka nya saker. Nya museer som man inte har hört om förut. Precis, får man äta macka i utställningen. Ja. Ja, men det är många saker man ska tänka på som är, kanske inte handlar direkt om pedagogiken och mötet mellan skola och museum, men som ändå är viktiga när man arrangerar. Absolut. Det var inget kritik mot mig. Jag tycker det var helt rätt att jag ska gå därifrån. Det var jag som blev fel. Det var solidariskt av dig. Det var häftigt. Mm. Jag tänkte fråga, Erik, vill du säga någonting? Ja, jag tänkte bara en praktisk sak man kanske ska säga är ju att själva dagen vi valde var en måndag när vi vet att många museer har stängt och eftermiddagen då, så att vi började 15.30 till 19 en måndag, det var själva mässtiden. Och så kan man ju vara värt att nämna att det bekostades ju det här liksom arrangemanget också av anmälningsavgifter från de utställande museerna. Så att det kostade antingen 2,5 eller 3 000 för det enskilda museet att delta, beroende på om man ville ha programpunkt eller inte. Och det var ju liksom framförallt för att kunna erbjuda gratis mat till alla lärare som kom och även till utställare och så. Och även extra vakter och lite sådana saker som tillkommer när det är event sådär. Det här är säkert någonting. Ja, förlåt. Det var snyggt där med såna här trevliga snittar och sådär. Vad nice, tycker jag. Och sen kom på en kommentar som jag fick från kollega också, att hon tyckte att det här som mötet då med alla museer och sådär gav mer smak att komma och besöka fler lärarkvällar. Alltså de som man kommer och besöka museer med elever och sådär. Så att man upptäcker helt enkelt. Man kan både upptäcka nya men också bli som inspirerad. Och ja, just det, museivärlden finns ju. Jag tar mig väg till museer så. Precis, och jag såg att det var många museer där som också gjorde reklam för sina
lärarkvällar, så det kanske inte är så att man bara är med på det här, utan man, det här blir också ett sätt att, men så kan det komma till oss och få ännu mer liksom, så. Jag tror att det tar 15 mars bokat. Ja, kul. Ja. Nej, men jag tänker det här som du sa nu, Erik, det är nog många som funderar på om man ska ordna en sån här stor grej, liksom, vad kostar det? Aha. Men då, för att vara tydliga då, så var det så att de, för lärarna var det här ett gratis erbjudande. Liksom. Ja. Man fick bara kliva in och man fick bli servad med mackor och dricka och Och inte bara det, det kan ju vara kul att nämna att vi också, det är en tradition sedan tidigare år, så är det ett lotteri som också alla lärare automatiskt genom anmälan deltar i. Och det är museerna som bidrar med vinster, så det kan vara att man vinner ett skolprogram eller något liknande om man deltar. Så att det är ju ett sätt att försöka få folk att anmäla sig. Så att det är väldigt, vi tycker det är win-win för lärarna, men det är ju mycket win för museerna också. Att delta och så. Just det, påvänder lotteriet var också uppskattat. Yes, det är också en kommentar som kommentar. Någon av dina kollegor som vann? Ja, ja. Oj! Ja, jag minns inte vad hon, förstår jag att det var uppskattat. Ja, precis. Hon inte var hon vann. Hon sa att hon kunde göra en kul grej. Jonas, när du sa där och han såg några nya museer kanske till och med och sådär. Var det något som du upptäckte? Jag tänker, du är SO-lärare. Mm. Var det något där som du upptäckte som du inte liksom hade koll på? Eller var det någon koppling som du fick som du inte hade haft förut? Det var kanske en ledande fråga, men jag ställer den ändå. Jag tänkte på sidoöverit specifikt, också för att det är intressant att John Clare och sådär, men också för att det kommer perfekt när man läser 1700-talet med sjuorna. Då är man mitt uppe i den sidoproduktion och saker, växande industrier och saker. Den tänkte jag spontant på. De flesta andra tror jag kände igen. Ja, det är den som jag fortfarande har kvar. Men det är kul. Det var ju roligt att ni råkade vara här nu då också. Ja. Precis. Så gratis, så att säga, fritt, välkommet för lärare, men en kostnad för de som ställde ut. Men då fick ni också lite service där med utrustning och mat och sånt. Då frågar jag er som ställde ut, och Sara till exempel, vad tyckte du om den där kostnaden? Var det okej? Okay? Vad kan man betala? Hur fick du bara, hade du pengar lite i en ficka så här som du tog upp, eller fick du också gå till någon chef? Såklart så fick vi diskutera det på enheten med chefen, men för oss så, visst, det är ju en kostnad, men det är också ett väldigt bra tillfälle att nå en bred publik, och det är lite grann som vi var inne på innan här, att man når ju också en ny publik. Man har ju kanske sina vanliga lärare som kommer, och de som går på ens lärarkvällar och prenumererar på ens nyhetsbrev och har lite koll. Men vi till exempel som är ett arkitektur- och designmuseum som ligger väldigt centralt i Stockholm, Skeppsholmen, men trots det så är det ju många som inte vet om att vi finns. Så det var ju också en positiv grej, och att någon kanske kommer fram och vet om att det är, men så kommer lärarkollegan med och säger, jaha, men gud, det är ingen aning om att jag faktiskt kan koppla in i min undervisning. Så att det var ju verkligen ett bra läge, och dessutom så allting som Erik och kollegorna fixade, så är det ju så mycket, mycket mer än den avgiften med tid och arrangemang och engagemang inte minst. Så att det tycker jag verkligen är värt det. Och också ska man inte understryka, eller det går inte att understryka mer än så, men att man får träffa sina kollegor också i branschen. Det ger ju också, man lär av varandra, man får inspiration och så. Så det är många, många positiva saker med mässan. Mm. Vad tyckte ni då, Tove och Lotta? Ni kommer från ett annat typ av museum. Var det okej att betala 2000, 3000 kronor? Ja, nej men absolut. Just nu har vi lite specialare kan man säga, för att vi arbetar med ett pedagogiskt projekt där vi har lite extra projektpengar. Och då hade vi med det, då tänkte vi att men det här är ju utmärkt att lägga i vår pott för informationsspridning helt enkelt. För vi vill ju nå ut till så många skolor som möjligt. Ja. Mm. Så ni kan hitta de pengarna liksom i projektet? Mm. Ja. Precis. Och jag tycker att vi fick ju väldigt mycket för de pengarna. Absolut.
Allt, jag håller med allt som Sara sa här, att inte minst engagemang och hela arrangemanget och all tid. Ja, det är fantastiskt att få delta i ett sånt tillfälle tycker jag, och en möjlighet för oss som små aktörer. Jag tänker, hur kul den är, så ska vi avrunda vårt samtal här. Och då tänker jag att det ett sista ord låter hemskt, men jag tänkte gå en runda till er allihopa, och så tänker jag så här. Nu är det ju i Stockholm det här har varit, och där finns det många skolor tätt och många kulturarvsinstitutioner också ganska tätt, även om det är olika sorter. Men kan man göra det här, vad tror ni, kan man göra det här någon annanstans där det inte är fullt så tätt? Och vad är ert tips då? Sara får börja. Ja, jag har ju faktiskt gjort det på en annan plats. 2019 så jobbade jag som kultursekreterare i Uppsala. Och i och med att jag är från Stockholm innan och har varit på andra museimässor här, så var jag med och drev framåt att ha ett sånt i Uppsala just för museerna. Och det var ju jättekul. Det var ju precis innan pandemin, så det gjorde väl att det också stoppade av. Annars tror jag nog att det verkligen kunde fortsätta, även fast jag inte var där. Det var väldigt roligt både för museerna men också för lärarna. Uppsala är ju en väldigt, väldigt stor till ytan kommun. Så att för många lärare också att komma in och kunna liksom möta nya museer som de kanske inte har sett innan. De kanske väljer ett museum att åka till per år eller sådär. Så det tycker jag funkade väldigt bra. Det funkar. Ni andra då? Erik, ett tips till någon? Men jag tänker att det kan få vara exakt den skala som passar en själv. Dels att Uppsala och många andra städer alltså som inte är Stockholm har såklart ändå många museer och skolor i staden och nära inpå sådär som man skulle kunna bygga det kring. Och det behöver inte vara 45 museer. Det är ju väldigt hög deltagande liksom, nivå så där, som man kan få det till i Stockholm. Men i vilken skala som helst så tror jag att man vinner på att gå ihop museer. Det är vår fundering nu. Så här, kan man göra någon miniversion av det här? För att vi gillar den här liksom, versionen att det bara är en gång om året. Men det är väl så här, mer lösa tankar än så länge. Men man saknar den här möjligheten som Sara lyfte också, att träffas mellan museer och utbyta erfarenheter och dela med sig av hur man tänker kring till exempel skolpedagogik och sådana saker. Så att är man 3-4 museer i en region eller så kanske det ändå går att lösa på det sättet. Sen finns det ju alltid andra närliggande, om det inte är museer så finns det ju alltid närliggande verksamheter som vill nå skolan som man kan få med på det. Jag vet inte, alltså bibliotek eller det kan ju vara alltså, teatersällskap eller vad det nu är för liksom, olika kulturer eller hur man nu vill bredda det. Så finns det olika möjligheter tror jag. Vad tänker ni då, Tove och Lotta? Har ni något tips? Alltså jag håller kort nu. Ja, absolut kort. För min del blir väldigt kort. Jag hör ju vad Erik säger och det är precis så vi resonerar här, tänker jag. Ja. Att just det tar i den lilla skalan. Att man hittar samarbetspartners, museer, bibliotek som vi nämnde. Som man ändå har knytpunkter med liksom, och kan ordna något sånt här. Eller vad säger du? Jag håller helt med. Ja, toppen. Ja. Jonas, du får avsluta. Nej, Sara räcker upp på handen så du får säga. Vänta med dig Jonas, du får vara slutklämmen. Men jag tar Sara först. Ja, bara lite snabbt. En anledning till att vi har mässan så här tidigt på året är ju för att det är inför att man ska söka Skapande skola pengar. Så det är ju också en möjlighet att kunna gå samman de som jobbar med Skapande skola på olika sätt. Så precis som ni säger behöver det inte vara just museum. Bra. Jonas, nu. Ja, vadå? Tips. Ja. Tips. Ja, jag till kan museer inte, som vill låna något sånt här. Jag jobbar inte med museivärlden, jag ser inte om man ska arrangera det. Det är svårt att uttala mig om hur museer ska gå samman och göra det här. Eftersom jag är enkel lärare. Jag vet inte, hur måste jag svara på det? Men vi kan tänka så här att vi tolkar ditt svar som gör det bara. För att ja, det är trevligt. Ja. För att det är trevligt för lärare och inspirerande. Ja, absolut. Och varför inte köra någon som vi pratar om. Och ni kan göra det flera gånger per år. Någon minikonferens och minimässa, absolut. Därför det mötet just är väldigt värdefullt. Det är klart. Toppen.
Tusen tack för er som har varit med och delat era erfarenheter från olika håll. Tack så hemskt mycket.